I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och idag så kör vi lite Quake 3 Arena igen faktiskt. Jag har mycket gameplays på det här måste jag säga, och det är så jävla roligt. Det är så lätt att skaffa gameplays också liksom. Ja, jag menar, visst jag kör mot bottar och så, men det är ändå kul tycker jag, det är ändå roligt tycker jag. Jag tycker det är så fast paced och liksom, det är ett jävla YouTube-vänligt klipp om man säger så. Man kan också välja hur lång tid alla games ska vara, vilket är en väldigt stor bonus när man håller på med YouTube, så det är därför jag kommer ha lite game. Den här veckan nu så kommer jag ha, vad heter det, bara Quake 3 gameplay i bakgrunden liksom. Så att ni är beredda på det. Och det är ju absolut inget tråkigt spel, så jag tycker inte ni ska vara kräsna när det kommer till gameplay-valet. Jag såg att väldigt många på min Facebook-post skrev att de ville att jag skulle spela DayZ. Och jag kommer göra det nästa vecka, kommer jag ha, försöka spela in så mycket DayZ som det bara går och försöka få någon sorts content på det, för att jag skulle faktiskt jättegärna vilja liksom, ja. Jag skulle jättegärna vilja spela DayZ och så, men grejen är att DayZ är inte så jävla inspelningsvänligt skulle jag säga, och det kan lagga till ibland och det är så jäkla jobbigt bara tycker jag, så jag kan aldrig lova någonting. Men jag ska helt klart göra allt i min makt för att se till att ni ska få lite DayZ gameplay en vacker dag här. Men annars så vill jag faktiskt prata om vad fan är det som försiggår. Därför att ni märker ju att videorna kommer inte upp i tid. Det är lite slack hit och dit. Och de flesta, om ni följer mig på Instagram, så vet ni definitivt vad det är jag sysslar med och så. Därför att på Instagram så kan man gärna uppdatera hela tiden vad man gör för någonting i princip liksom. Jag vill inte spamma, men jag vill liksom försöka uppdatera det mest väsentliga. Därför på Facebook får man inte göra det, för då blir man utskälld av folk. Så att säga, nej men alltså så är det. Jag har gjort jävligt mycket annat den här veckan. Den har varit jävligt oplanerad faktiskt. Och så går det när man har en impulsiv flickvän, om man säger så. Och Ronja då, och det är min flickvän då, Ronja. Hon är jäkligt impulsiv, så helt plötsligt liksom till exempel om jag besöker henne vid hennes skola, så vill hon liksom helt plötsligt följa med, och så gör hon allt i sin makt för att kunna få följa med mig. Och jag menar, jag kan ju inte göra videos när någon är med mig, så jag får ju helt enkelt, och jag vill ju såklart vara med min flickvän så mycket det bara går, för att det är liksom, man tar varenda tid som går, särskilt när hon liksom bor ganska långt ifrån mig. Det kostar pengar att åka buss, vet du, och allt sånt där. Så man vill ju såklart försöka träffa henne så ofta det bara går. Och det hoppas jag verkligen att ni förstår. Och jag vill verkligen att ni ska tänka på det, att liksom såna här saker kommer att kunna inträffa igen, man vet aldrig. Så att liksom vara beredda på det istället för att vara helt oförberedda på det. Att ibland så kanske videorna inte kommer komma ut som de ska, utan de kanske dröjer ett tag liksom. Men jag måste förbättra nu då, det är ju att ha en ny YouTube-struktur liksom. Att göra videos på liksom, sätta mig en kväll och bara spela in och bara ha allmänt liksom sköj antagligen liksom, och göra videos helt enkelt, och bara lägga dem på schemauppläggaren, för det är väl så YouTube vill att vi ska arbeta i framtiden i vilket fall. Men så att det gör allting väldigt mycket smidigare för mig. Det gäller bara att få in vanan. Jag är inte riktigt van vid det här än liksom, så att bara så att ni vet det. Så ja, vad jag har då verkligen gjort jäkligt mycket den här veckan då alltså. Jag fick min, ska vi se, ja det var helgen, förra veckan på helgen där, då kom ju Ronja till mig då, och vi gick till backstage i Trollhättan. Det är då en bar, en rockbar, kan man säga, en hårdrocksbar skulle jag säga, inte rock. Men det är en metalbar liksom, där man hänger, super, inte super men ni fattar vad jag menar. Dricker lite, blir lite lullig och liksom bara kul helt enkelt. Och det var riktigt roligt var det. Vi, särskilt jag och Ronja är ganska bra har jag märkt nu på att faktiskt dricka väldigt ansvarsfullt, vilket är någonting som inte alla är så jäkla bra på oftast, utan man, en del brukar supa skallen av sig verkligen och hålla på och spy och grejer. Men så jävla störda är vi inte, men vi blir lite lulliga och vi har kul helt enkelt. Så jag är riktigt jävla lycklig. Jag är så glad också att jag faktiskt pratar med människor som omväxling liksom, att man har träffat nytt folk och sånt där. Inte för att jag vet liksom, inte för att jag har kontakt med dem jag har träffat, men liksom ni fattar grejen. Man liksom kanske bara helt plötsligt snackar med någon på
liksom på baren liksom, bara liksom bara liksom säga hej. Det har varit en jävla svår grej för mig innan, och man känner sig jävligt trygg när man är tillsammans med Ronja, måste jag säga. Alltså vara tillsammans med flickvännen, det är så jäkla roligt är det. Och ja, det är då det va. Nu börjar gameplay dra mot sitt slut här, och jag kommer att få, vad ska man säga, verkligen be om ursäkt för att videon inte har kommit ut som de ska. Men som sagt, jag har haft annat för mig, och det kommer kanske kunna hända i framtiden igen, men jag ska göra allt i min makt för att se till att det inte gör det. Försöka planera så bra det bara går, men ha lite tålamod med mig, för att jag är en snubbe som liksom har vanor, och gå ur vanorna är ganska svårt. Så, amen. Gilla videon om ni tyckte det var helt okej. Kommentera också, något käckt om ni vill. Ha det gött, hej.